Vi naturligtvis i år också. Och det är ingen mindre än ifrån Iggesundsgänget, Janne Kranz. Hej, hej, hej. God jul. Nej, påsk är det nästa sväng. Jajamän. Vi brukar börja med lite allsång. Känner ni för att sjunga allsång? Ni vet inte vad ni utsätts för. Nej, men det här är ingen fara. Det är ett populi på lite Sven-Ingvars låtar. Det brukar de flesta klara av. Och en låt kommer gå som en röd tråd genom det här popperiet. Den kan du vara med och rappa och skrika. Går i David. Så vi provar, får vi se. Är vi klar? Är ni med? Ja. En gång ska jag se i början. Okej, börja om från början. Börja om. Massa med jag, tider som har flytt. Jag mötte en flicka, vi var kära i varann. Men efter en vecka, det såg bara fan. När jag tänker på den tiden, får jag en rätt tår. Men bort jag säger, tiden lägger alla sår. Och att det stämmer, men inte för mig. Min hjärta det brinner, brinner bara för dig. Börja om från början, börja om på nytt. Varför ska man sörja tider som har flytt? Jag mötte en flicka, vi var så kära i varann. Men efter en vecka, det stod bara band. Säg inte nej, säg kanske, kanske, kanske. En dag kan hända, jag blir din vän för vilken. Säg inte, jo. Om jag sätter på din kärring, blir vi släkt då? Så den andra, vi blir kvitt. Så svårt kan det vara. Ja, var det som lappgubben som kom in på apoteket i Pajala och så säger han, jag går dag som jag ska be få en stor kartong i Agra. Ja,
ska det bli fest i helgen, sa apotekaren. Just precis, så det kommer en busslast med damer på dansen på lördag. Ja, han fick ju en jättestor kartong. På måndag förmiddagen så apotekaren ute och flanerar på bygatan i Pajala, vilket i sig är ganska enkelt. Då möter han lappgubben med armen i mitella. Så han säger, men snälla ni, har ni ramlat och slagit er fan? Nej, sa han, bussjäveln kom aldrig. Det är det de kallar för handarbete där uppe. Jag tänkte att jag ska sjunga något vackert för er. Och naturligtvis, det finns ingen vackrare än Dan Andersson, eller hur? Så vi tar en liten låt av Dan Andersson som heter då Gunnar Wägman. Går så här. Bland unga in vid dörren på hemgjord stol. Jag har hört Gunnar Wägman sjunga till sin gnälliga gamla fiol. Jag kan minnas skämtsamma låtar från logen. Det var visor han själv hade smitt. Han var gammal som bygden och skogen. Och hans hår, ja det var glesnat och vitt. Lyssnat när topparna gunga i förhöststormarnas sus. Eller hört Gunnar Wägman sjunga som han sjöng när han fått sig ett rus. Fint att det finns ålderdomshem kvar som vi kan få bo på med gamla, på gamla tider, gamla på slutet. Underbart tycker jag. Och på den tiden när det var populärt med det här, när det kom, så tyckte ungdomarna att nu är det väl ändå dags för mamma att få åka dit och umgås med de andra gamla. Och de får ju dit med henne och hon satt ju där tillsammans med de andra, precis som vi sitter här. Prata och spela kort och vad de gjorde, virka och ja, prata med blommor och titta på småfåglar. Men så satt gumma en dag, förstår ni, lite ensam på sin stol så där. Helt plötsligt, förstår ni, så bar det iväg med gumman åt ena hållet så här. Och fort som fan var personalen där och räddarna som inte ramlade i golvet. Och hon liksom bar iväg åt andra hållet. Och fort som fan är de där igen och rädda ur situationen. Och så går det liksom några dagar och sådär. Då kommer då ungdomarna hälsa på. Och då säger de så här, hur är det mamma? Hur trivs du här nu? Ja, det är så mysigt och det är så fint, så. Men man får inte fisa.
vad ska vi sjunga? Jo, jag kan sjunga en till. Jag har en liten vacker visa till som vi kan ta. Där jag är upphovsman till musik och Åsa Jinder är upphovsmänniska till texten. En låt som heter Av längtan till dig. Kommer du ihåg den? En man kan också sjunga den här till en kvinna. Så till alla damer ska vi få framföra min endags största hit. Av längtan till dig låter det så här. I en evighet levde jag som om du inte fanns. I alla drömmar var du ändå nära, så underbart nära. Och jag trodde jag fann dig, men du var någon annanstans. Varenda gång jag funnit någon så såg jag att drömmen inte var sann. Tänk alla famnar jag lämnat av längtan till dig. För jag trodde att du fanns och väntade mig. Alla dagar jag vandrat så sorgsen och trött, för att möta den vackraste människa jag någonsin mött. Det var enkelt och vackert, du sa att du väntat mig. Jag kunde ana att det fanns en himmel på jorden. Jag såg den och du bad mig att leva mitt liv alltid nära dig. Jag följer dina steg och allt jag någonsin drömt om fanns där för mig. Tänk alla famnar jag lämnat av längtan till dig. För jag trodde att du fanns och väntade mig. Alla dagar jag vandrat så sorgsen och trött, för att möta den vackraste människa jag någonsin mött. Det finns ingen som lockat mitt hjärta så underbart. Med all din ömhet får du sorg och smärta att sakta försvinna. Alla skuggor, allt mörker som förr var så uppenbart, det skingras åt tillsammans i det ljuset som stiger med solens fart. Tänk alla famnar jag lämnat av längtan till dig. För jag trodde att du fanns och väntade mig. Alla dagar jag vandrat så sorgsen och trött, för att möta den vackraste människa jag någonsin mött. Det var nämligen så här att i Järbo, eller det var Gärdenfors, Järbo var det, och det var en bondgubbe, det förstår ni, som hade en tjur som var femjävlig och hålla på, jag säger så. Och så hade bondgubben i Gärdenfors, han hade en kviga som skulle betäckas. Så de budade då hit efter den där tjuren, och drängen och pigan fick då uppgift att utan, det var obanad skogsväg på den tiden, knallar ner till Gärdenfors för att betäcka kvigan. De kommer dit, öppnar grind, släpper dit tjuren, det smaljer ju bara till så var det. Det är klart. Så de var tvungen att vända om och gå hem. Halvvägs hem på skogen där så var de lite trött, både pigan och drängen och tjuren tror jag. Så de satt sig ner och hittade en liten glänta där, så borde vara på väg ner, och fåglarna gallskrek, det var så vackert. Där sitter de och filosofiserar lite grann. Då säger pigan liksom efter en stund så här: herre du, hur fan kan tjuren veta att det är dags? Ja, och synen och så drängen. Ja, men herre du, sa han, herre. Ja, men han känner väl på lukten. Är det förkyld, drängjävel? Det kan vara.
Vi avslutar som vi börjar med lite allsång. Och den här låten har ni säkert sjungit med er kanske på något ställe. Men det tackar vi så mycket för oss. Tack för att vi fick komma hit och hälsa på er och ha en trevlig fortsatt kväll. Ha det gott! Man kunde få jämlikhet och solidaritet, men nu har man fått en bättre överblick. Så nu är man väl fan i politiken, ja då folk tycka vad de vill. För inte är det någon mening att man slåss i någon förening, men det tjänar ändå ingenting till. Så det är lika bra att se ut andra. Söker sig en livskamrat, någon som uppfyller normer inom ett olivatorsform och tog en vetmanskunnare i mat. Men inte fasen blev det som man tänkte då när man var 17-18 för. Nu i efterhand så vet man hur det ser ut som tog en vetman och laga mat som olivatorn gör. Så det är lika bra att se ut att dö. Och ett sommarhus i korrekturgare. Men man får ett gammal skåda med ett trasig växellåda och ett frigg i mod i bästa fall. Så det är lika bra att se ut att drömma. Det går att hända det i alla fall. Men om man drömmer om Paris när man på låg i vis blir förbannad i Hudiksvall. Och ni som sitter här ibland publiken, ni tror ni har det trevligt, men vi ska vara måttligt glada. Vi har säkert vattenskada i kåken när vi kommer hit igen. Och ni grabbar som sitter här och hoppas och drömmer för öppna spjäll, det har ni ingen inför att vi sitter här och gör. För det blir ändå ingenting ikväll. Så nu är det lika bra att se ut att röra. Och Jocke och Gunnar. Bra. Gunnar och Göran. Tack ska ni ha för att vi fick komma hit. Tack.